Få böcker idag har det stora perspektiv som Peter Nadars, den ungerske författaren, bjuder på i sin bok Erinringens bok. Den har ansetts vara den största romanen som är skriven i vår tid. Och det beror inte bara på stilen, djupet, filosofiska tankevidden. Det beror också på att det är ett storslaget porträtt av 1900-talet. Detta märkliga århundrade med stora ideologiska system, fascismen, kommunismen, som har lett till hundratals miljoner människors död. Peter Nadars fångar denna värld, detta porträtt av Europa är det mest storslagna som har skrivits kanske. Han har levt i två totalitära system. Som barn var han född under nazismens period och så tillbringade han sin ungdom i kommunismen. Och en av de sakerna som Peter Nadars märkte under dessa totalitära ismer var avsaknaden av sexualitet. Det vill säga det var puritanska system där man aldrig talade om sexualitet. Det saknades ett poetiskt språk att uttrycka. Så han återerövrar också den poetiska uttrycksformen för människornas både närhet i det mänskliga planet men inte minst fysiskt. Boken är alltså ett stort porträtt av hela Europa och samtidigt så skildrar det på ett intimt och närgånget sätt några människor som är en del av denna historia, som är offer för detta historiska perspektiv eller historiska skede. Och det är väl den här panoramiska bilden och samtidigt den närgångna i sättet att skildra människor som gör den här boken så oerhört intressant och storslaget dokument.